Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Lämnar ordet till börja med till åklagaren. Varsågod. Mm, tack. Ja. Ja, som ordförande sa, du ska ju få berätta om den här händelsen. Men först så tänkte jag ställa lite frågor bara kring er bakgrund, din och Magnus. För jag påstod ju att ni vid det här tillfället var ett par. Alltså ni levde i en kärleksrelation. Stämmer det? Ja. Ja. Och hur länge hade ni varit tillsammans? 1,5 år ungefär. Men ja. Vi har känt varandra i 2. Ja. Och så bodde ni tillsammans i en lägenhet på Lundagatan 53. Stämmer det? Ja. Ja. Okej, och då kan du väl berätta vart ni hade varit på kvällen, eller, ja, kvällen den 24 februari och när du kom hem och sen vad som hände när Magnus kom hem till lägenheten. Magnus och hans band hade releasefest för deras nya låt i Gamla stan. Så vi var där. Sen gick vi vidare. Vi hamnade på Söderbiljarden för att alla skulle äta. Men Magnus åt inte. Det var mycket alkohol. Och jag ville fara hem för att jag skulle upp och jobba. Så jag åkte någonstans vid 22-23 kanske. Så jag kommer hem, äter lite och går och lägger mig. Och sen vaknar jag av att Magnus är väl på väg in och lägga sig. Han väcker mig och börjar prata med mig. Jag minns inte riktigt vad han säger, men jag blir ganska sur för att han väcker mig. För att jag tycker alltid det är jobbigt, för att han förstår inte att jag måste sova när jag ska upp och jobba. Så jag ber väl han låta mig vara. Och då blir han jättearg. Sängen är lite upphöjd mot väggen, så han drar ut mig lite så att mitt huvud är utanför sängkanten. Så håller han mitt bakhuvud med höger hand och sen börjar han slå mitt ansikte med vänster hand. Med öppen handflata. Han slår några gånger, ganska mycket, och mitt i allt så säger jag att nu är det över. För att jag har sagt att om det här händer igen så kommer allt vara över, och då är det som att det svartnar för han ännu mer och slagen börjar bli hårdare. Jag känner att jag håller på att svimma, tuppa av, det är ont. Jag försöker undvika slagen, men alla träffar. Men jag lyckas ta mig ur greppet och sparka ner honom från sängen. Så han landar ganska kraftigt på golvet. Jag är ganska mörbultad och omtecknad och försöker ta mig ur sängen och ska ta mig förbi honom och springa ur lägenheten. Men då får han tag på mig igen. Och drar ner mig på golvet. Och sen vet jag inte om han sätter sig över mig eller lägger sig över mig. Men han försöker slå mig då också. Många gånger, men det är ungefär 1-2 slag som träffar. Jag slår i bakhuvudet när jag landar på golvet. Och han dunkar någon gång i huvudet mot golvet också. På något sätt lyckas jag knäa han i ryggen så att han tappar greppet. Så jag springer ut i panik. Min första tanke är att gå till närmaste grannarna. Så jag tror jag knackar lite eller ringer. Men sen blir jag rädd för att jag tänker att han kommer komma efter mig. Så jag börjar springa mot lägenhetsdörren som är närmast hissen. Och plingar några gånger. Hon öppnar ganska snabbt.
släpper in mig. Jag har bara sprungit ut i bara trosor för att jag låg och sov. Så hon ger mig en t-shirt och hjälper mig ta på mig t-shirten. Och jag berättar väl lite snabbt vad som har hänt, att han har slagit mig. Och då ger hon mig telefonen så att jag kan ringa polisen. Jag får sitta hos henne tills polisen kommer. De frågar sen om jag vill göra en anmälan och det vill jag. Sen tar de mig på förhör. Och sen åker jag till akuten där jag röntgas och de tar foton. Och sen hämtar min vän mig där på morgonen. Jättebra. Jag har några frågor utifrån det du har berättat. Berätta jättebra, men några frågor. Yes. Det var mycket alkohol på den här festen. Ja. Hade du druckit alkohol under kvällen? Ja. Var du berusad när det här hände? Ja, men det var jag nog lite så kvar. Men jag hade ju ändå slutat ganska tidigt och hunnit sova någon timme. Så inte liksom onykter på den graden. Okay. Det hade varit mycket alkohol under hela dagen, kvällen. Okej, okej. Okay. Och Magnus då, vet du vad han... Ja, alltså han när vi gick och käkade vid tre så tog han ju både sprit och öl direkt där. Förlåt, vid tre? Var det på eftermiddagen? Men ja, och efter det så var det väl lugnt ett tag, men sen på den här releasefesten så drack han mycket skumpa. Vilket jag vet att han inte gillar egentligen. Han blev erbjuden öl, men han drack i stort sett bara hävde sig skumpa. Och sen när vi kom till det här söderbiljarden så var det mycket öl och shot. Så jag var ganska irriterad att det var så mycket alkohol inblandat. Mm. Var det någon speciell alkoholsort som du var irriterad över? Att ja, det är när han dricker järn, gin. Ja, och varför gillar du inte det? För att han har slagit mig tidigare när han dricker sprit. Okej, okay. Så är det just sprit som ja, du alltså aggressiv kan han vara ändå med alkohol. Men det är just när det är sprit inblandat som det har blivit farligt. Okej. Okay. Och vi kom överens om att han inte egentligen skulle dricka det mer. Mm. Okej. Okay. Mm. Då ska vi se... jo, då är det första skedet när du blir slagen i ansiktet. Mm. Och då ligger du kvar i sängen, förstår jag. Mm. Ja. Du säger att han slår dig några gånger. Ja, han slår mig ganska mycket. Mm. Ungefär hur många slag rör det sig om? Ja, men minst 10. Okej. Okay. Det är många slag och sen pausar han när jag säger att det är över. Och då slår han ytterligare fler gånger. Mm. Och ännu, det var redan... kraftigt från början, men det blir ännu hårdare då. Mm. Och öppen hand, är det alla de här slagen? Ja. Ja. Och var träffar de på dig? Rakt på. Eller mest på vänster sida när jag försöker ta undan ansiktet. Ja, okay. Så det är mest på vänster sida. Ja, okej. Okay. Men det är bara ansiktet han slår mot då, ja. Eller? Yes. Mm. Och hur känns det på dig? Hur känns det på kroppen? Det gör jätteont. Jag får ont i huvudet. Det svartnar för mina ögon. Jag blir rädd för att han sönder min näsa eller mina tänder. Mm. Okej, okay, du sparkar ner honom från sängen. Kan du beskriva lite mer hur det går till? Ja, för att det är som sängen är upphöjd, så är det som en upphöjd avsats innan där man kan kliva av och på sängen. Och där står han med knäna. När han håller mig. Men jag lyckas på något sätt vända mig. Så att jag får benen. Och putta ner han med båda fötterna på hans vänstra sida då. Med ganska kraftig fart puttar jag ner han på golvet. Okej. Okay. Mm. Och sen så kommer du upp från sängen då? Ja, då försöker jag ta mig upp ur därifrån. Mm. Och då säger du att du ska springa ut och han drar ner dig på golvet. Kan du beskriva hur det går till och hur långt kommer du? Nej, men han ligger egentligen nedanför golvet. Det är en liten etta vi bor i så att det är inte stort. Ja. Så han ligger egentligen precis nedanför. Och jag känner mig yr och
mår jättedåligt och försöker liksom primecrime.se stapla mig förbi honom. Men han kommer upp på något knä och liksom drar ner mig igen ganska kraftigt. Så att jag dunkar först huvudet i fallet. Och sen den här sekvensen går väldigt snabbt. Men han är över mig på något sätt. Antingen är han som gränsle över mig eller så ligger han över mig med överkroppen. Och slår på samma sätt. Men det är bara ett eller två slag som träffar just då. Men han dunkar även huvudet i golvet. Mm. Och om vi stannar där igen, hur när han drar ner dig, har han kommit upp på fötter eller är han? Nej, jag tar det som att han har ena knät är fortfarande kvar i golvet i alla fall och andra foten uppe. Så att han är liksom halvvägs upp och drar ner mig. Okej, och hur tar han tag i dig när han drar ner dig? I armarna. Okej. Mm. Och då hamnar du, när du hamnar då på golvet, hur ligger du då? Då hamnar jag så här, så ligger jag raklång så. På rygg eller? Ja. Mm, okej. Och så beskriver att han är över dig på något sätt. Ja. Och så slår de här ett till två slagen som träffar, var träffar de? Mitt på ansiktet igen. Ja, okej. Och hur slår han då? Med öppen handflata rakt uppifrån. Ja. Mm. Att han ligger liksom och så slår han. Mm. Och sen tror du att det är, eller tror du berättar att det är, att i alla fall vid något tillfälle att han dunkar ditt bakhuvud, ja, i golvet när du ligger ner. Precis, jag tror det sker direkt efter att jag har landat. Mm. Okay, så det är en dunk när du, i samband med att du landar, förstår jag det som. Och sen är det ytterligare en. Exakt. Dunk. Och hur gör han då när du väl ligger ner och huvudet dunkas? Hur gör han då? Då håller han i mitt ansikte huvud så. Ja, dunkar. Okej, och hur känns det på dig? Det gör jätteont. Jag blir svimfärdig igen. Jag känner ju att det känns som att det börjar blöda. Okej. Men det går samtidigt väldigt, väldigt snabbt den här stunden. Så att jag tar mig loss ganska snabbt. Mm. Så jag hinner inte tänka så mycket där då, utan jag vill bara fly. Mm. Mm. Är det några, för det du har beskrivit nu, det är slag i ansiktet med öppen hand. Är det slag någon annanstans på kroppen eller på något annat sätt? Nej, det är väl mer att han håller, när han håller mitt bakhuvud och hals. Men han slår inte på något annat sätt. Mm. Nej. Okej, då ska vi se. Och då springer du ut i panik. Och då hur är du klädd då? I bara trosor för att jag låg och sov. Ja, så du har ingenting övrigt? Nej. Och vad var tankarna kring där då hos dig när du springer ut på det sättet? Alltså jag trodde att jag skulle dö. Så jag ville bara fly. Så jag försökte, jag vet inte, alltså jag försökte skrika och ropa lite. Men jag blev så rädd av att vara i närheten av dörren. Så jag... För det är ju andra grannar precis där. Så jag tänkte ganska snabbt att jag måste ta en annan granne som är längre ifrån. Så jag sprang mot hissen och där är det en annan dörr. Och hon öppnade ganska snabbt. Så att jag hann inte tänka så mycket. Och jag blev bara så himla glad att hon öppnade. Mm. Och bor hon på samma våningsplan eller? Mm. Och känner du henne sedan tidigare? Nej. Har ni träffats någon gång? Nej, inte vad jag kan komma ihåg. Nej. Och vad berättar du för grannen då? Kommer du ihåg mer exakt vad du sa till henne? Nej, jag minns inte riktigt. Men jag förklarar nog att han har gjort mig illa. Att det har hänt tidigare. Att jag har varit rädd för att anmäla. Men jag svamlade nog en massa. Alltså jag var nog bara väldigt i chock och rädd. Mm. Okej. Okay. Hade du några skador liksom i ansiktet eller huvudet då, eller så innan den här händelsen? Nej, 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 nej. Okay, så det som jag har visat, de fotografier som är tagna av polis, om vi börjar där, det som är taget av polis samma kväll, och då befinner du dig hos grannen då när de har fotat, eller?
Där i duschen tog jag i vår lägenhet. Aha. För det var när jag fick, de tog med mig in i lägenheten igen och jag fick klä på mig. Mm. Okej, okay, så de kläder var... du har, det är dina egna? Ja. Mm. Men de bilderna i alla fall som är tagna där i ett badrum, då var det skador på dig. Är det, när har de uppstått, de skadorna? Under den kvällen i lägenheten. Vi var ju med massa andra hela kvällen och alla kan styrka att jag inte såg ut så innan. Mm. Mm. Och en bula i huvudet, eller i pannan, förlåt, står det, har läkaren noterat. Mm. Kan du... Det måste ha varit det på vänster sida här. Ja. För att min blåtira var ju under ögat och här var nog skulden också. Ja. Vid ögonbrynet, pannan. Okej. Okay. Och vet du när den uppstod? Eller? Ja, i samband med slagen mot ansiktet. För att han hamnade mycket på min vänster sida. Ja, okej. Så någon och då är det någon i sängen eller på golvet? Ja, jag skulle säga att det är främst i sängen, absolut. Ja. Så det, okej. Mm. Jo, då hade du den här kompisen som har fotat dig senare under dagen den 25. Eller ja, bara bekräftat, det var det jag påstod, att det var bilder som var tagna av en kompis. Av det. Kan du berätta om... Jag hämtade mig, det är min bästa vän. Ja, var hämtade hon dig ifrån? På akuten. Ja. Vi försökte få tag på henne hela natten. Ja. Men de låg ju och sov. Men de var småbarn, så de vaknade ganska tidigt. Så de ringde upp så fort de såg att polisen hade ringt. Jag förklarade att jag var på akuten. Och de kom och hämtade mig direkt. Mm. Och när tog hon de här bilderna? Då vet jag bara att jag fick åka hem och sova några timmar. Sen tror jag hon tog bilderna strax innan vi skulle på ett nytt förhör. Mm. Vet du vilken tid det var som hon tog bilderna? Nej, det kommer jag inte riktigt ihåg. Nej. Okej. Okay. Ja. Tack, då ska vi se. Jag har inga fler frågor till dig. Tack. Målsägande beträdet, varsågod. Tack. Kan du berätta lite om, du sa att det gjorde ont och så. Kan du berätta lite om hur länge du hade ont och vart det gjorde ont och så vidare? Mm. Alltså mitt ansikte och bakhuvud var ganska mörbultat. Jag hade svårt att röra ansiktet. Jag hade svårt att borsta tänderna i början. Jag hade bulor i bakhuvudet så att jag hade svårt att ligga ner och sova eller vila för att det gjorde ont. Min blåtira satt i alla fall 2 veckor. Hade du ont i 2 veckor då också? Ja. Jag är fortfarande öm i ansiktet. Okej. Okay. Och hur har du mått psykiskt då efter den här händelsen? Är det någonting som du vill berätta om det? Nej, men jag har mått jättedåligt. Mm. Jobba, inte kunnat sova. Jag har inte kunnat äta. Mm. Jag har varit orolig för mig, jag har varit orolig för honom. Jag har varit orolig för alla runt omkring. Det har tagit jättehårt. Mm. Tänkte se det för att du har ju gått igenom en tidsregistreringsrapport där som skickades från din arbetsgivare som jag förstod det. Mm. Är den korrekt så att säga? Skulle du arbeta de här passen då som jag har gjort gällande 26 februari, 27 februari, 2 mars och 4 mars? Ja, det är de fasta tiderna jag hade haft, men sen kan jag alltid plocka på mig mer timmar. Så jag brukar jobba 5-6 dagar i veckan egentligen. Men det är de som jag stod fast på. Det var de som var inbokade? Ja. Okay. Och varför har du inte arbetat då? För att jag har mått psykiskt och fysiskt dåligt. Jag jobbar i en butik. Jag kan inte stå med en blåtira där. Mm. Och jag har varit väldigt trött och... Mm. Det framgår ju i den här
rapporten då att det står en kommentar då att du skulle ha arbetat ett visst antal timmar under perioden 23.02.25-23.03.17. Mm. Alltså dagens datum. Vad är det du har sagt till arbetsgivaren just hur länge du ska vara sjukskriven och så? Jag har inte vetat riktigt hur det här går till. Mm. Så vi pratade väl om att se hur det går efter rättegången. Mm. Jag ansökte om kontaktförbud som inte gått igenom. Mm. Och det kan ju vara så då att han släpps idag i väntan på domen. Och då kan jag inte heller vara på plats på jobbet. För att jag känner mig rädd. Mm. Jag jobbar mitt i city i en butik. Så det känns väldigt osäkert. Mm. Men är det korrekt uppfattat då att fram till rättegången så har du sjukskrivit i alla fall? Då? Ja. Ja. Okay, så det är de 3 veckorna då helt enkelt. Sen så har jag några frågor. Det framgår ju av journalanteckningarna att du har kräkts i efterloppet. Mm. Efter förloppet. Var det så? Ja, jag kräktes under första förhöret. Okay. Några gånger. Varför gjorde du det då? För att jag mådde illa. Lätt hjärnskakning. Och chock, antar jag. Mm. Okej. Okay. Och hjärnskakningen, lätt hjärnskakning, var kom det ifrån? Från slagen och huvudet som dunkades i golvet. Okej. Okay. Och det ledde då till att du kräktes? Ja. Ja. Sen framgår det också då i journalanteckningen på sida 40 att du erbjuds kuratorskontakt, då, vilket du accepterade. Mm. Kände du att du hade ett behov av det eller hur kom det sig att du accepterade det? Ja, de erbjöd mig massa hjälp och jag tackade ja till allt direkt. Mm. För att det här har ju varit en pågående grej och jag kommer behöva hjälp att ta mig igenom det här. Mm. Jag var jättetacksam att jag fick så mycket hjälp. Mm. Det här är ju i och för sig vitsordat då, men den här fakturan då som har skickats in, är det från det besöket då? Som du har berättat om den 25:e. Ja, på akuten. Okej. Och du fick betala 400 kronor då. Mm. Tack, då har inte jag några fler frågor. Mm. Försvaren, varsågod. Hej Hanna. Hej. Jag har lite frågor till dig. Berätta nu att det är några slag i sängen och sen fortsätter det efteråt att han tar ner dig på golvet, då slår du huvudet och sen slår han med 2 slag. Och sen dunkar han en gång. Är det så du har sagt även när du pratat om händelsen? Ja, i mitt första förhör direkt efter så säger jag att han har dunkat mitt huvud i golvet. Förhöret 2 eller 1 dag efter så minns jag inte riktigt det. Och det kan ha varit för att det gick så snabbt. Men jag står fast vid vad jag sa första förhöret. För att då var det direkt efter. Men det är riktigt. Då, i det första förhöret så säger du att du blir dunkad flera gånger. Mm. Du berättar inte om de här slagen som har varit efter sängen. Nej. Det var, han försökte slå mig i några slag. Men han träffade sen 1 till 2 slag kom jag på. Kom du på? Ja, i andra förhöret. Okej. Okay. Och då, men då, i samband med att du kom på det så förstår jag att du har glömt bort de här dunkningarna. Mm. Alltså den här frekvensen gick så himla snabbt så att jag hade väldigt svårt att minnas exakt vad som hände där och då. Mm. Har du någon gång sagt att du har blivit strypt? Ja. Jag tror att jag var i chock. Men jag blev inte strypt den här kvällen. Men det kan jag sagt. Men det är riktigt att när du... Eller när du gick till den här grannen. Mm. Och att då sa du att du hade blivit strypt. Mm. Det kan vara så att jag pratade om tidigare händelser med henne. För att jag berättade för henne att det har hänt tidigare. Ja, vi ska ju höra henne. Hon får ju berätta. Men enligt polisförhöret så säger ju hon att i princip det första du säger är ju att du kommer dit och säger att du blir strypt. Så det var... Det stämmer inte. Du har inte blivit strypt? Nej. Varför? Alltså är det för att... Ja. Är din förklaring då att du menar en tidigare händelse? Ja. Okej. Okay. För du är hörd 4 gånger. 2 gånger på natten, 1 gång
på söndagen den 26, den 26 och en gång måndagen den 27, stämmer det? Mm, det stämmer. Om du hoppar då i första förhöret säger du, då säger du dunk. Då, hur många kommer du ihåg första förhöret? Du fick också fick du frågan hur många gånger du blir slagen i sängen. Mm. Kommer du ihåg vad du sa då? 5-10. Ja, det sa du i det andra förhöret under natten. Mm. Kommer du ihåg vad du sa precis det första som var nog på plats? 10-20. Ja, då säger du, jag minns inte hur. Sidan 61, andra stycket. Berätta sista. Mm. Nej, Hanna minns inte hur många slag hon fick i ansiktet, men hon fick ont av slagen. Så det, alltså det var, jag kan säga att det är minst 10 slag. Det var väldigt, väldigt många. Därefter har jag kan inte hålla räkningen efter 10 slag. För i förhöret senare under natten, då säger du 5-10. Så det var en, det är en skillnad. Det är minst 10 slag. Okej, varför sa du 5-10 då? För att jag var osäker. Men du sa ingenting om att du var osäker då? Nej. Okej. Okay. Så det har blivit som, du visste inte under natten, men senare några dagar efteråt har du förstått att det var fler än 10 eller 10 eller minst 10. Ja, jag var väldigt chockad som sagt. Okej. Okay. Men vad var det mer som inte tyckte det stämde i första förhör? Och då, sen förhöret som då har varit på söndagen och måndagen. Så. En och två dagar efter. Har du då sagt, vad har du då sagt om de här dunkningarna? Då säger jag att jag inte minns att han har dunkat mig i huvudet. Mm. Kommer du också ihåg hur du berättade om hur du kom ner i golvet andra gången? Att han tog ner mig. Mm. Och då med rättens tillstånd, sidan 70. Förhör sista de två sista meningarna. Eller i alla fall, jag fick det till att jag ramlade ner och slog i huvudet. Ja, han tog ner mig så att jag ramlade och slog i huvudet. Okej, okay, men det berättar inte om det. Du säger bara att du ramlade. Fast hon berättade ju nu idag att hon drogs ner och att hon slog i huvudet av att han drog ner henne. Jag kan inte stå upp och ramla av mig själv. Liksom. Ja, men då berättar du ingenting om några dunkningar. För då minns du inte det. Nej. Jag har ju lite svårt att förstå det här. En sak som att man har dunkat i huvudet. Och det berättade en eller två dagar efter. Det borde man ha minns. Håller du inte med om det? Nej, det håller jag inte med om. Men du menar att då glömde du bort det? Ja, den här frekvensen på golvet gick så snabbt. Så att jag hade knappt kommit ihåg att den hände först. Men du fick ju specifikt frågor om det. För polisen tog ju upp att du hade berättat om dunkningar. Mm. Och då säger du att jag minns inte, att du inte har någon minnesbild av den dunkningen. Nej. Sen hade jag ett ytterligare förhör och då sa jag att mitt första förhör är det som stämmer. För att det hände direkt efter. Ja, men du minns inte några dunkningar, berättade du i det förhöret. I första förhöret har jag berättat. Ja, ja. Ja, men... Ja. Hur är det med, du säger de skador du har fått i blå tira och något sår i huvudet och en läpp. Mm. Kan du bara berätta, hur tror du att de här skadorna uppstått? Ja, men blåtiran och svullnaden i ansiktet är av slagen, främst i sängen då. Men kan hur slog han dig? Han slog med öppen handflata. Kan du visa? Så. Han höll mig så med höger hand och slog mig med vänster hand så. Alltså, det är inga som vanliga örfilar så? Utan det är ovanifrån. Okay. Och då försökte jag veja undan huvudet och därför blev det många slag på min vänster sida. Men om man tittar på dig på de här bilderna så ser man ju inga skador på kinden. Nej. Men där du berättade att de flesta slagen träffade där? Ja, min vänstra sida. Alltså... Okej. Okay. Men okej. Okay. Men du får inga märken där, utan det märke du får i den här blå tiden. Mm. Det är så du menar. Okay.
Primecrime.se. Har du varit sjukskriven? Alltså sjukskriven var läkare? Jag har inte varit hos en läkare, nej. För att om man är sjukskriven, då måste man ju först, om man 14 dagar, har man sjuklön från arbetet och sen ska man bli sjukskriven och får man ett sjukintyg. Ja, jag har inte skrivit mig hos någon vårdcentral för att jag har inte bott här så länge. Så att jag har behövt greja med det en massa och jag har inte orkat. Jag har varit sängliggandes ganska länge. Okay. Du känner till att man har rätt till sjuklön och sjukpenning om man är sjuk? Du sa ju att du ansökte om kontaktförbud. Och då har, vad jag förstått det av polisen, att du vill bo kvar i lägenheten tills vidare, tills du hittar något annat. Ja, jag kommer inte bo där, utan det är mest för att tills jag hittar något annat. Hur var vårt förhållande innan? Var det på väg att ta slut innan det hände? Nej, det var det inte. Okej. Okay. Har ni pratat om det? Ja, när det har hänt sådana händelser tidigare har vi pratat om det. Men jag har upplevt att vi har haft det ganska bra de senaste månaderna. Okej. Okay. Men du kommer bo kvar nu i lägenheten, har jag förstått. Ja. Ja. Magnus, vi ska höra Magnus, men han säger att du var väldigt, väldigt arg på honom. Mm. Stämmer det? Ja, men jag var nog ganska irriterad när han väckte mig. Mm. Men inte, alltså, jag var inte aggressiv. Men jag svarade med en vresig ton. Ja, och vad sa du? Att han inte ska väcka mig. Okay. Låt mig vara. Så. Vad gjorde du då? Gjorde du något mer då? Så berättade du att han slog några gånger och sen så sa du att nu är det över. Mm. Har du berättat för det för polisen tidigare? Det vet jag inte. Men du har inte en ny uppgift för mig idag? Han pausar, han stannar till och då säger jag något som nu är det över. Och då fortsätter han. Men det var nog bara, jag vet inte om jag sa det högt direkt eller om jag tänkte det, men det blev värre i alla fall efter att jag sa det. Om man då sammanfattar lite grann vad du säger idag jämfört med det tidigare, så är det ju väldigt mycket, i alla fall inte min uppfattning, som skiljer. Du säger att du har blivit strypt din granne. Du berättar ett förhör först att du blir dunkat flera gånger men ingen slag i eftersängen. Sen ändrar du på det och säger att du inte har fått några dunkningar, du minns inga dunkningar, men då kommer de här slagen. Du berättar att han har gjort en paus och ni har pratat om också nya uppgifter. Och det här är ju bara blopp, de här förhören är ju bara bloppet om två dagar, till två, tre dagar. Jag var fortfarande väldigt, väldigt chockad. Jag försökte fortfarande skydda han. Mm. Ganska orolig över honom och över mig själv. Så ja, det var intensiva dagar. Det är svårt. Det är inte så att du inte har blivit utsatt för något våld och sen har du berättat en sak och sen har du haft svårt att minnas vad du har sagt? Jag har blivit utsatt för våld. Mm. Jag tycker bilderna visar det ganska tydligt. Ja, fast bilder kan, en skada kan man ju alltid få. Nu är det beroende på vad du har sagt. Och där skiljer sig uppgifterna jättemycket i förhör och vad du säger idag och olika förhören. Och till grannen. Jag tycker att för mig är det märkligt att det skiljer sig så mycket. Har du någon kommentar till det? Nej, alltså det som sagt, på golvet gick väldigt snabbt. Så där har jag svårt att minnas. Men jag vet att han slog mig, tog ner mig på golvet. Jag vet att han slog mig i sängen och han dunkade mitt huvud. Okay. Det är det jag vet. Men det har du inte vetat under hela den här tiden? Jo, det har kommit till mig mer och mer. Okej. Okay. Tack, jag stannar för tillfället, men jag vill gärna överlägga med Magnus. Ja.
Ska vi ta den nu då, ja, kanske lika bra? Ja, precis. Om jag behöver komma ner då, kan du... Ja, då skulle jag vilja... Då vi övriga säga att vi tar en paus och vi ropar på med... Så inspelningen är på, så varsågod. Jag vaknade vid lunch den dagen. Steg upp. Såg att Hanna hade druckit vin. Någon gång vid 3-tiden på eftermiddagen så gick vi ut och åt. Då började även jag dricka alkohol. Sen så småningom tog vi oss vidare till den här releasefesten i Gamla stan. Sen gjorde vi något till stopp och sen slutade det på Söderbiljarden. Och sen gick Hanna hem innan mig. Typ en timme innan eller något sånt. 40 minuter. Ja, sen efter det så gick jag hem, eller gick, åkte Uber eller taxi. Sen när jag kom hem så låg Hanna över hela sängen. Och våran säng är alltså väldigt hög. Det är viktigt för mig att det framgår. Att våran säng kanske är 1,20 hög. Hanna brukar i vanliga fall använda en trappstol för att gå upp i den sängen. Men hon låg i sängen, över hela sängen, så jag ville väcka henne för att be henne maka in. Varpå hon blir helt vansinnig. Och börjar gallskrika. Alltså typ gutturalt. Så jag skyndar mig bort. Bakom våran säng så finns det en garderob man kan gå in i. Så tittar på henne och det sista jag ser är att hon liksom kastar sig ur sängen på golvet. Och där har vi... Jag ser inte golvet därför att vi har ett skynke, en gardin för sängen så att det är som en sovalkov. Men jag hör att hon åker i backen och då tänker jag, okej, nu har hon bestämt sig för att det ska bli fullt kaos. Så jag springer in då i våran garderob. Och ställer mig där och sen blir det helt tyst. Och sen fattar jag att okej, hon har sprungit härifrån. Strör en kort stund så klär jag på mig lite grann. Och så går jag ut och kollar i trapphuset om hon är någonstans. Och så har vi såna här vädringsbalkonger i trapphuset. Så jag kollar där. Så gick jag in i lägenheten igen. Och i princip vänta in att polisen skulle komma. Ja, och sen kom polisen. Mm. Då får åklagaren ställa lite frågor. Ja, hej. Hur skulle du beskriva er relation vid den här tiden? Var det en kärleksrelation eller? Ja. Ja, och var den bra? Alltså, var ni lyckliga med varandra? Ja, alltså vi har en väldigt lång start som par, ovanligt lång start. Två starka viljor, men som i alla fall sista halvåret liksom haft det väldigt bra, skulle jag säga.
Har det hänt tidigare att Hanna har alltså, du beskriver att hon började gallskrika, att hon blev helt vansinnig. Mm. Har det hänt tidigare under era relation, alltså mot dig? Inte så där gallskriket, men det kan bli väldigt mycket drama i fyllan. Mm, okej. Okay. Fyllerace, som jag skulle beskriva det. Ja, okej. Okay. Men har det hänt att hon har sprungit ut ur lägenheten mitt i natten? Nej, det har inte hänt. Okej. Okay. Och då säger du också att du väntade in att polisen skulle komma. Mm. Varför trodde du att de skulle komma? Därför att jag kände på mig det. För att det kändes verkligen som att hon hade bestämt sig för att nu ska det bli kaos. Okej. Okay. Har hon om vid något tidigare tillfälle ringt polisen för att skapa kaos, alltså gentemot dig? Nej, men någon gång vid något tillfälle när jag var i bråk och hon har varit jättearg på mig och liksom gjort utfall, sparkat och slagit mot mig och jag har tagit tag i henne, då har hon blivit lealös med flit och försökt falla ihop bara. Så att jag ska bli jätterädd. Mm. För att demonstrera makt. Okej. Okay. Mm. De här skadorna som Hanna, som polisen har fotograferat på Hanna. Sårskada i huvudet och så är det en bula i pannan som läkaren har noterat när hon kommer till akuten. Och så är det ett blåmärke under ögat. Och sen några röda strimmor på halsen. Vet du hur de har uppstått? Nej, jag vet inte hur de har uppstått. Och jag har blivit bedd att inte spekulera. Men jag är helt säker på att det är när hon har kastat sig ur sängen ner på golvet. För vi har också ett soffbord som har en kant en centimeter alldeles ovanför golvytan. Precis när hon kastade sig ur sängen. Mm. Och det är min gissning på vad som har hänt. Mm. För det är inte så att hon hade några skador som tidigare under kvällen, tolkar det som då? Nej. Okej. Okay. Det här med att hon har kastat sig ur sängen och nu det som du berättar att du tror att hon kan ha skadat sig i samband med det. Är din uppfattning att du har berättat det för polisen? Jag tycker det är ett förtydligande. Jag tror jag använde ordet dundra. Att hon dundrade ur sängen. Och det känns ganska otydligt. Mm. För du har fått två frågor kring just skadorna. Mm. Och som svar där polisen har frågat dig om du kan förklara eller om du har någon förklaring till skadorna. Och som svar på de frågorna så har du inte svarat att hon har dundrat ut eller dundrat ur sängen eller nämnt någonting om sängen. Nej, jag förstår. Kan du förklara? Jag vet ju inte hur det har uppstått. Jag säger att det är så jag tror att det har hänt. Mm. Jag vet hur allt det här låter. Och det här är min enda chans att försvara mig. Mm. Då ska vi se. Har du någon teori, eller vet du varför Hanna, du sa ju att du trodde att hon skulle kontakta polisen för att hon ville skapa kaos. Mm. Men har du någon tanke kring att hon sökte upp grannen och att Hanna ringde polisen och sen det hon har berättat här idag? Att hon berättar det, den versionen, om den är ju då helt sanningslös. Har du någon fundering eller kring det eller vet du varför det är så? Jag försöker komma till sans med att jag kanske aldrig kommer förstå det. Mm, okej. Okay. Då har jag inga fler frågor. Målsägande beträdet. Ja tack, bara någon fråga. Hur mycket hade du druckit den här dagen? 8, 9, 10 enheter. Hur skulle du beskriva din berusningsgrad vid tiden då du kommer hem till lägenheten? Ja, jag var ganska berusad. Var du ganska berusad? Ja. Okej. Vad menar du med det då? Ja, jag menar... Jag tål rätt mycket.
Men jag var berusad. Du har ju fått en fråga på det, det är sida 80, den sista frågan. Mm. Då står det antecknat att du svarar så här då. Då står det, beskriv din berusning. Jag var väldigt onykter. Mm. Kan det stämma att du har sagt så till polisen? Ja, det kan stämma. Okej. Okay. Och vad tror du stämmer då? Att du var ganska berusad eller att du var väldigt onykter? Kanske någonting där mitt emellan. Någonting där mitt emellan. Och sen tänkte jag, hur är Hanna i sängen? Alltså, hur är hennes kropp i sängen? Ligger hon ner och sitter hon upp? Hon ligger som en sjöstjärna över hela sängen. Okay. Det är därför jag vill väcka henne och akta på henne. Ja, och efter du har väckt henne och pratat med henne, ligger hon fortfarande ner då bara, eller? Nej, hon sätter sig upp i sängen. Hon sätter sig upp i sängen. Och sen efter det så, hur sitter hon då i sängen då? Jag kommer inte ihåg exakt. Nej. Det är mörkt. Mm. Okej. Okay. Och efter det går du till garderoben då, eller? Mm. Är det korrekt? Så du ser inte hur hon tar sig ner från sängen? Ja, det är det sista jag ser. Hon börjar skrika, då ryggar jag tillbaka. Ja. Och sen ser jag hur hon kastar sig ur sängen. Kastar sig ur sängen? Då. Ja. Och så här då, på sida 76 har du fått fråga. Är det någon vilken sida? Ja, okay. Jag menar det. Vad hände sen får du fråga? Och då står det så här. Jag stod bara där inne i garderoben någon minut. Jag hörde hur hon stack ut. Jag tänkte, nu blir det kaos. I det syftar du då på när hon tog sig ur lägenheten? Eller är det, menar du då i ett senare skede? Eller var det, jag förstår inte, är det... Här verkar det som jag, enligt min uppfattning då, att du menar då att hon tog sig ner från sängen och gick ut från lägenheten när du befann dig i garderoben. Mm. Eller har jag missförstått där? Nej. Nej, okej. Okay. Och här står det då att du hörde hur hon stack ut. Mm. Det är ett draperi för, som jag sa. Okej. Okay. Och nyss tyckte jag att du sa att du såg hur hon kastade sig ut. Ja, jag såg hur hon kastade sig ut. Ah. Men jag såg inte hur hon landade. Du såg inte hur hon landade? Nej. Okej. Okay. Men det är korrekt att du har sagt till polisen att du har berättat att du hörde hur de stack ut. Mm. Okay. Ja, jag har inga fler frågor. Tack. Mm. Försvararen, varsågod. Ja, tack. Bara det sista. Jag hörde hur de stack ut. Vad menar du? Menar du att hon på det sättet kom från sängen eller lämnade lägenheten? Ja, när hon åkte i backen och så sen sprang ut liksom, okay. Ur dörren. Men... Hörde du ytterdörren? Ja. Mm. Och var befann dig du dig då? I garderoben. Mm. Vi har hört här vad målsägaren har berättat. Hon har berättat. Att du har slagit henne och dunkat. Är något av det här sant? Nej. Det är inte sant. Någon förklarar varför de skulle säga sånt här. Jag vet inte. Alltså, för min del så är det ändå allting är redan över för mig nu. Jag har under den här tiden jag suttit frihetsberövad fått höra att jag har tappat min lägenhet. Jag har tappat min studio. Och det innebär att jag inte kan vara verksam i musikbranschen. Hanna blir betrodd innan det ens har varit någon rättegång. För att sådana här fall är stigmatiserade och tabu och det står väldigt lågt i kurs att vara anmäld för något sånt här som jag har gjort. Så att allting som jag har byggt upp är förstört nu och jag vet inte varför.
primecrime.se. Ge mig frågor? Nej. Då stänger vi av inspelningen. Och åklagaren som sitter närmast mig här kommer inleda förhöret med dig. Varsågod. Ja, men hej. Då har jag förstått det som att du bor på Lundagatan 53, eller bodde i alla fall i februari. Jag bor. Du bor där. Och du bor på samma våningsplan som Hanna där och Magnus. Men känner du dem sen tidigare på något sätt? Nej, till min vetskap hade jag aldrig sett dem förut. Nej, okej. Okay. Mm. Och då har du haft kontakt med Hanna under natten den 25:e. Sen hon kom nej, hem inte till dig. Sen hon gick med polisen, nej. Just det, nej, men jag menade att när hon kom hem till dig den 25:e på natten. Det är det som jag vill att du ska berätta om. Mm. Och du kan väl börja med att berätta om, ja, hur får du kontakt med dig? Ja, klockan är ungefär då 00:40 och jag ligger i sängen. Och det ringer på dörren, eller där är jag osäker om det ringer och knackar, men jag tror att det var både ring och knack. Och då jag låg i sängen och såg på YouTube. Och då jag hade medvetet låg volym, men min granne under har klagat lite. Så att när jag gick till dörren då, så det första jag sa var någonting i stil med nej, jag har inte högt ljud. Och sen, ja, för först så öppnade jag dörren väldigt, väldigt lite, för jag hade min hund också. Men sen sa hon då, att nej, det är inte det liksom, och sådär. Och då... Och sen så sa hon att hon hade blivit misshandlad av sin kille. Och då släppte jag in henne och hon stod där naken. Mm. Okej, okay, och du sa att hon stod där naken. Hade hon någonting på sig? Nej, hon stod så här för bösten. Och sen stringtrosor. Ja, okej. Okay. Mm. Och det hon sa när hon, att hon... Hon hade blivit misshandlad av sin kille. Mm. Sa hon det redan när du öppnade dörren? Ja. Eller var det när hon kom in? Ja, precis. Hon sa det innan hon stod ute. Ja. För hon förklarade sig. Och så här. Hon hade ju då sa hon ju också att hon hade ringt på andra grannar som inte svarade. Och att hon gick ut naken, sa hon också. Ja, okej. Okay. Och fick du någon förklaring till att hon kom just till dig? Till din dörr? Det var ju för att hon hade ringt på andra före som inte svarade. Då. Ja, okej. Okay. Okej, och då släppte du in henne? Ja, men jag bara, men gud, jag kom in liksom. Och då var jag i chock. Liksom. Bara, oj, vad hände? Ja. Och beskriv sen, vad hände sen? Hur uppträdde Hanna? Och om ni pratade om något? Och vad gjorde ni? Hon var ju jätteledsen. Och så här, mycket liksom torkade tårarna så här. Röd i ansiktet. Rufsigt hår. Så jag kände liksom, oj, nu är det något allvarligt fel liksom. Ja, och sen när jag hade släppt in henne så stod vi i hallen. Och då var min första tanke att oj, jag ska ge henne en tröja. Så då vände jag mig om, för att min garderob var precis så här liksom, där jag stod i hallen. Och så tog jag fram en randig tröja. Och så först så gav jag den till henne, men sen så sa hon, kan du snälla hjälpa mig? Och då hjälpte jag henne på med tröjan. Ja. Mm-hmm. Varför behövde du hjälpa henne på med tröjan? Jag tror att det var för att hon ville liksom skyla brösten så här. Ja, okej. Okay. Ja, och varsågod, fortsätt. Du hjälpte henne på med tröjan. Ja, då hjälpte jag henne på med tröjan. Sen tror jag vi sa någonting mer, men jag kommer inte riktigt ihåg. Och sen var min spontana tanke att gå till sängen och hämta min mobil så att hon kunde ringa någon. Och då ganska direkt
så ja, tog hon mobilen och så gick hon in på och satte sig på toan som är precis liksom ja, men vid hallen liksom. Ta det lugnt. Ja, det är ingen stress. Ta det bara lugnt. Det går jättebra. Och sen har jag på mobilen så att säga bevis för att hon ringde nödsamtal 0046. Så då började samtalet. Och det gick väldigt fort liksom mellan. Det måste ha varit någonting som sagt 20:01 och hon ringde liksom ja, direkt när hon gick in till toaletten. Mm. Och sen så satt hon där och pratade. Jag stod väl där en liten stund kanske, men sen ville jag väl inte störa. Så jag gick in och satte mig på sängen. Nej, vänta. Nej, nu säger jag fel. Förlåt. Jag ville inte störa, men jag gick till... Jag tänkte att hon ville säkert ha vatten. Så jag gick till köket och tog ett glas med vatten och så lite papper, för att hon grät ju så mycket. Så. Och då, sen gick jag tillbaks till toaletten och gav det till henne. Och hon tog emot vattnet, men ville inte ha pappret, så då la jag pappret i handfatet. Men hon hade kvar glaset. Men sen gick jag och satte mig på sängen. Ja. Och jag bara satt där och var i chock. Drack lite vatten. Ja. Mm. Och kom Hanna ut från toaletten sen efter en stund? Eller hur? Ja, hon satt ju där och pratade och var panikaktigt. Grät och ville ha hjälp av den på telefonen. Liksom, så. Ja. Och så... Ja. Ja, hon, jag hörde att hon kissade också. Ja, vart var det? Ja, nej, om hon sen kom ut, om det var så att hon kom ut från toaletten. Ja, efter ett tag sen, ja. Efter samtalet, eller? Hur? Ja, alltså det här mitt minne börjar bli mer luddigt, för jag kommer inte riktigt ihåg om hon la på där eller om hon fortsatte att prata. Men när hon kom ut, då vet jag att hon satt, då kom hon in liksom bredvid sängen. Och ett bord som jag har liksom, i samma rum som sängen, men mot hallen. Och satte sig bredvid där. Liksom. Sängen, bordet och sen har jag en strykbräda som står mellan där. Så att hon ser ner på huk. och så, jag hade ju min hund. Så min hund gick fram och... tröstade henne. Eller hon klappade min hund. Och då stod jag, hon satt ner här, jag stod här. Ja. Och då försökte jag muntra upp henne och säga att säg, ja, men min hund är väldigt bra på att känna av när någon är ledsen och liksom försökte muntra upp lite så och ja, men det är skönt att ha någon hund och klappa när det liksom är hemskheter och lite sådär, och hon klappade min hund. Men ja, där vet jag inte, jag kommer inte ihåg om hon fortsatte prata i telefonen där eller om hon hade lagt på. Sen frågade jag om hon ville ha någon mer liksom, frukt att äta. Men hon sa nej. Sen så satte hon sig på min säng. När hon satt på min säng sen, då pratade ju hon med polisen då. Och sen, ja, det dröjde, hon pratade ju en stund, ja, sådär. Och sen så frågade hon mig om jag kunde gå ner och öppna för polisen där nere i entrén, för hon hade ju inga kläder.
Jag letade också efter ett par byxor. Primecrime.se. Jag hade inga byxor att låna ut till henne. Typ. Eller jag visste inte om jag skulle få tillbaka det heller. Och så där. Men då gick jag ur lägenheten och så tog jag hissen ner till entrén. Och så öppnade jag dörren, för då stod det ett gäng poliser där. Minst 5 stycken. Och då frågade de om det var jag som var tjejen eller så. Då sa jag nej, hon är där uppe. Sen tog jag hissen upp och de tog trapporna. Okay. Ja, och sen så låste jag upp dörren. Jag var så här, ska jag låsa eller inte? Men jag tänkte jag låser så att han inte kommer efter henne eller något sånt där. Så, ja. Och så här, i efterhand så borde jag kanske frågat henne vad hon ville. Men ja, strunt samma. Men då låste jag upp och innan polisen kom. Och sen gick jag väl in och sen gick ju polisen in liksom i lägenheten. Jättebra. Jag har några frågor. Ja, jättebra berättat. Nu ska vi se. Hon kom ju naken, eller i trosor klädd till dig. Mm. Frågade du henne varför hon kom i det skicket? Nej, det gjorde jag inte. Jag tog det som så här, självklart, eftersom att hon var så panikig och grät också, och eftersom att hon sa att hon blev misshandlad, så tyckte jag inte att det var något konstigt egentligen. Mm. Mm. Och sa hon någonting mer om hur hon hade blivit misshandlad av sin kille? Ja, alltså hon sa att hon hade blivit slagen i huvudet. Mm. Mm. Sen är det lite luddigt. För att senare så var det ju också så att när hon satt och på sängen och pratade med polisen, så då skulle jag egentligen ha gått till ett annat rum så att jag inte hörde vad polisen och hon sa. Så att jag kunde hålla mina minnen liksom så här. Men det fanns ju inget rum, eftersom jag bor i en liten etta så fanns det inget rum. För polisen frågade, kan du gå till ett annat rum? Och jag sa, det är toaletten i sådana fall. Men sen, jag behövde inte gå in på toaletten. Vilket jag lite ångrar att jag inte gjorde. Nu är ju mina minnen lite ihopmixade med vad jag... För jag stod i hallen där och hörde när hon pratade med polisen. Så att mina minnen är som sagt lite... Vad hon sa till mig versus vad hon sa med polisen. Just det. Ja. Och när hon pratade med polisen pratade hon om... andra händelser än det som hade hänt under den här natten. Ja, för det är där jag inte riktigt kommer ihåg. Jag tror att hon sa att, så här, att det hade hänt flera gånger förut. Men att det kändes så här, ska jag anmäla? Det känns liksom, ja. Och hon hade väldigt dålig samvete också. Så. Mm. Men det kan också ha varit så att hon sa det till polisen. Men min starkaste tanke är att hon sa det både till mig först privat och sen till polisen. Att det hade hänt förut och att flera gånger förut. Och att de andra gångerna hade hon tyckt att... Eller så här, liksom, ska jag göra det? Jag vill egentligen inte anmäla, men nu har det gått för långt. Liksom, och så där, så då, nu var det nog. Liksom, Okej. Berättade hon om hon hade gjort... Om hon hade gjort någonting mot den här sambon, pojkvännen? Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag har någon tanke om att hon kanske... Nej, jag vågar inte säga riktigt det. Okej. Jag kan ha hört någonting, men jag vågar inte riktigt uttala mig det. Då finns det en anteckning i förhöret som polisen höll med dig. Ja. Så ska vi se om det stämmer det som de antecknat. Då är det på sidan 53. Mm. Och då är det stycket under rubriken, sa hon hur hon blivit slagen? Och då i sista meningen där så är det antecknat att du har sagt så här. Hon hade också dåligt samvete av att hon hade puttat tillbaka honom. Ja, just det. Det stämmer. Stämmer det? Det stämmer. Okay. Mm. Nu när jag hör det. Mm. Då ska vi se. Det var mina frågor. Tack så jättemycket. Ja, tack. Har målsägandebiträdet några frågor? Inga frågor, tack.
Har försvararen några frågor? Ja, tack. Varsågod. Hej. Jag har lite frågor till dig. Så det du berättar nu, vilket våld har du hört att hon har sagt att, som hände den här kvällen? Förlåt, nu hörde jag. Den här, vad berättade hon om vilket våld hon har blivit utsatt för som hände just den här kvällen? Ja, det var slag mot huvudet framför allt. Sen tror jag ju att jag... Hon sa ju någonting om att hon gillar... jag tror... Ja, jag vill trycka på tror. Att hon gillade liksom lite stryptag. Men att det liksom blev alldeles för hårt och mycket. Och att hon sa nej liksom, eller så här, fick panik för att det var för mycket stryptag. Så kan jag säga. Och sen var det väl mest det där slag mot huvudet som jag kommer ihåg. Sen är det tyvärr lite luddigt för mig. Om hon sa... Men definitivt att det hade hänt flera gånger förut, ja. Men de här stryptaget då, och slag, det ska ha hänt den här kvällen. Det var den känslan du fick. Där är det lite luddigt för mig. Jag tror att det hände den kvällen. Men jag tror att det hade hänt... Alltså stryptaggrejen hade väl fattat som att det var förut också. Men att nu blev det ju för mycket. Typ. Men mina minnen är lite luddiga där, ja. Minns du bättre? Du höll ju ett förhör med dig bara en timme efter den här händelsen. Ja, precis. Minns du bättre då? Jag minns lite bättre, ja, då. Nu har det gått ett tag. Ja. Nu är det inte så jättestor skillnad, men det är sidan samma stycke som åklagaren läste upp. Ja. Men det jag vill framtona där att det finns inget där i den texten som tyder på att hon har pratat om en annan händelse. Men hon säger samma sak. Det är okej om jag läser upp det. Det är inte någon skillnad egentligen, men med din betoning för hon... Ja, vad vill du läsa? Ja, hon nämnde något om stryptag. Uppfattar att hon sa att hon gillade lite stryptag men inte hårt. Enligt mig var det jag sa. Nu. Och det är den uppfattningen. Det har hänt den här kvällen. Det var därför hon kom. Jag antog väl... Eller liksom för att, eftersom att hon kom naken så antog jag väl också lite så sexuellt. Liksom. Ja, men du vet att hon sa någonting om stryptag? Vad sa du? Du vet att hon sa någonting om stryptag? Ja, någonting, men det är luddigt, ja. Tack. Inga fler frågor? Bara någon fråga där. Minns du om du berättade om det här med slag i huvudet för polisen då i det här polisförhöret? Ja, det gjorde jag. För de frågade liksom hur och så där. Mm. Hur hon hade blivit sagt, så det sa jag. Hade det hänt den här kvällen? Ja, det hade jag. Jag vill bara... För att det sen bara... såg... Alltså när hon kom in, då var jag ju så här att jag kollade efter skador. Och när vi stod i hallen där när jag hjälpte henne med trön. Och då såg jag ju inga skador. Det enda jag såg i ansiktet var liksom väldigt, väldigt rött ansikte. Och sen liksom väldigt gråtande så här. Hon tog sig mycket så här. Rufsigt hår och att hon liksom var naken. Nu glömde jag vad jag skulle säga. Och då såg jag något riv. Jag kollade ner på hennes kropp så här. Och så såg jag något rivmärke på benen också. Och det sa jag till polisen också. Men annars så såg jag inga tecken så på att hon hade blivit misshandlad. Nej. Jag har inga fler frågor, tack. Ja, varsågod. För du säger att slag i huvudet, hon berättar att hon blivit slagen i huvudet. Ja. Och hur tolkar du det ordet? Jag menar, hur? Det lät ganska våldsamt när hon sa. För hon var ju också väldigt rädd och hade sprungit ut i hallen naken. Och det gör man ju inte för vad som helst, liksom, tänkte jag. Nu kan man ju olika sätt att beskriva ord, men i min mening så när man säger slag i huvudet så innefattar det inte ansiktet. Så tänker inte jag.
eller så. Eller liksom, jag tänker huvudet. Mm. Primecrime.se. Jag tänkte inte någon specifik del. Eller så. Men hon sa ingenting om slag i ansiktet. Hon kan ha gjort det. Jag kommer mer ihåg just huvudet. För att det är ju ingenting du har berättat om i polisförhör, tänkte jag. Nej, precis. Nej. Och det tror jag inte jag gjorde heller, nej. Tack. Ska vi stänga av inspelningen? Ja. Mm. Tack så